Death, ja, jag orkar inte veta ens vilka trappa alltså. Ja, oh, du, det är en till där. Åh, va? Hej då. Mamma, du skojar. Nej, det är en till där, akta, akta. Tjej med assault combat där. Alltså, jag tror inte att min skott åker förbi huvudet så nära. Men samtidigt så är det skitlångt, jag måste kubba hela banan. Så det blir så här, är det värt det? Men är den som nu, alltså det är såhär, ja, jag landar till där, det finns spelare där, det finns all loot jag behöver. Och det blir action, och det blir, alltså det är såhär, det finns ingen anledning att landa någon annanstans. Nej, absolut. Så jag hoppas att det där med meteoriten svämmer. Och att Tilted nu kan spräcka. Eller när säsongen tar slut. Jag håller med, jag hoppas att det försvinner. För alltså speciellt i solen. Jag kommer ihåg för när det gör det jula, det var skitkul. För man, så här, man typ så här droppar retail row, får lite kills. Och sen så springer man vidare därifrån. Man sätter på folk utom, alltså ute på bergen. Liksom. Och det är så här folk som springer på åkrar och sånt. Ja, ja. Alltså nu är det inte det. Jag kommer ihåg games när man fick så här 18-20 game, eller 20 kills i solo. Ja. Men nu är det, alltså inte... får du 10 kills så är det ett bra game nu. För att det händer ingenting på kartan förutom i tid. Nej. Precis, och sen alltså hela midgame, när man har fått sin AR och man har fått sina 200 material och springer iväg, alltså det finns ju ingenting att göra, alltså man hittar ju aldrig något. Nej, nej, man kan stå och bara... dansa som vi har gjort ett par gånger alltså. Ja, men precis, vi har gjort det typ 4 gånger här springer. Ja, det är illa alltså. Jag är klar för natt, hörs allihopa, hej Lord Larsson, ha det bra på mig. Det är det värsta jag vet i livet. När man är trött och ska borsta tänderna, alltså jag hatar det. Det finns inget värre. Det är så sugigt. Åh, du, 300 metall för en bolt också. Det är fan inte jättedumt. Jag har ju 0 metall, men... Jag har 10 till dig. Jag hittade den innan faktiskt, att jag har det, men jag tänkte... Shit, jag har skitmycket trä. Du, det är folk här utanför. Precis där du var. Va? Ja. Jag ser. Stäck man den. Vart han spårar. Ja, varför inte? Du klarar det själv alltså. Ja, det löser sig. Ja, jag sköt lite skott där från andra sidan. Hållet och missade. Det var såhär, sämsta försöket sett. Åh, nice, jäklar vilken bas de har här framme. Den här höga luften här. Is, ja. Vill ju inte... Ja, då det är någon där uppe, så vi bara går och slår ner ett block. Ja, jag tänkte med det. Vänta, du sniper den där, trappan. Ja, jag springer fan dit och bara slår. Skit. Mannen är där, hej då. Ha det bra. Nej. Varför gjorde jag sådär för? What? Jävla lidare. Ja, du... Ja. Jag fick en kill för det. Tack. Hoppas att bryta luft ifrån. Jag fattar att vissa folk tänker, här måste jag spela på mobilen. Jag ska aldrig orka bygga så här högt för att spela på. Nej, det är sant. Det är jag orkar inte ens bygga trappa alltså. Åh, du, det är en kille där. Åh, va? Hej då. Mamma, du skojar. Nej, det är en kille där, akta. Tjej med assault combat där. Alltså, jag tror inte att min skott åker förbi huvudet så nära. Det kommer. Åh, jag fick det. Eller inte. Nej, det där var ett vildigt skott alltså. Det kändes som jag satt där. Jag är helt besviken alltså. Jag kom ju med impuls i luften och fick han. Så jag vet inte faktiskt. Nej, det är snyggt bara. Det är snyggt alltså. Att det var en bug. Det är folk här framme, bro. Det jag ser när man tittar på oss. Han pikar med sniper, så var bröd. Ja, explosiv, bro. Nej, jag har ingenting alltså. Vi går på kön eller? Det är 2 stycken eller? En på baksidan. Ja, jag tror vi kan bli macka där, är det? Det känns som att vi kommer komma folk från andra håll också. Alltså han står typ stilla och pikar, det är jag som är dålig va? Ja, jag beskjuter någon annanstans. Han är taggad nu. Ja, okej. Ja, men vi borde röra oss på oss så vi inte hamnar i en sån här bajs i sits. Jag ska kolla långt bort. Jag tror han är högst upp på berget annars. Men... Ska vi pusha dem här va? Ja, du, jag knockade honom mannen. 220 meter! What? 220 meter! What? Vilken hjälte! Nej, det är fint alltså. Det är helt okej, mannen. Det är helt okej. 220 meter. Alla kan få lite 220 meter spam i chatt. Kom där, skjuter. Han är taggad. Snyggt, mannen. Vad händer nu? Han drar. Han stack.
Alltså han startade ditt. Jag missade allting. Vad gjorde han? Han kubbade iväg, man. Så det är många frågor idag som inte vi kommer att få svar på. Alltså verkligen. Jag hade kollat, det skrivit 220 meter. Det var sjukt, det var stigt. Alltså 220 var helt galet. Men det bästa, jag tittade bort. Jag bara, okej. Okay. Är det där uppe där? Då, hade de Porta Fort där uppe innan eller? Eller är det som de har byggt nu? För då borde vi borde springa allt vad vi kan nu egentligen. Är du med mig? Har du mutat? Ja du, jag råkade trycka mute, sorry. Jag märkte inte ens. Ingen fara. Aj, han träffade mig. Vi kan inte ta den här fighten. Men... jag vet inte var vi ska ta vägen då. Vänster sidan, kommer du. Det går snabbare, så zonen långsammare. Ja, jag hade tänkt att skjuta lite skott för att stressa dem, men det funkar inte. Men shit, alltså varför har de största zonen i morsans historia? Alltså... men grejen är, vi kan bli träffade, mannen. Det är ingen fara, jag har medkit och vi har 6 sköldar. Jag kan ta 2 sköldar om du har det. Ja, du har ingen sköld på, okej, jag fixar. Ja, oh, nej, shit, kolla vad de har. Och så träffar han mig där vid. Ja. Alltså, 27 sekunder, de måste också röra på sig, det är det. Mannen, alltså spara ditt medkit, säger jag. Och så låter de röra på sig, så rör vi ju på oss också. Eller? Ja, kanske. Eller? En jag snyggt. Nej, oh, shit. Nej, det där suger, alltså på riktigt, och det är så. Kom. Ja, oh, det är så jävla tråkigt ställe att vara på. Nej, jag måste springa. Det är ingen lunchlåda något då. Nej. Åh, oh, shit. Jag hittade 2 lamor i det här samma game idag. Vill du utläcka? En i vattnet, en på en. Nej, jag var grym på den. Det är avundsjuk på oss. Jag tar medkit direkt, alltså. Ja, klunkar. Jag tror aldrig jag kommer hinna. Det här skadar mycket. Den skadar mycket så, men vi springer snabbare än. Det är kört för mig, mannen. Nej, jag tror... Kommer bara ut i zonen så chill, alltså. Åh, jäklar, de byggde bort det. Hur går det? Nej, jag har inte... Jag har 2 medkits, jag kan droppa ett, alltså. Ja, droppa ett på vägen, så plockar jag upp det. Ja, du behöver sköld för det, så. Nej, inte här inne. Ja, okej, jag droppar sköld då, medkits. Ja, jag tar med dem i alla fall. Jag tror det blir Roblox School livestream, alltså lätt. Ni har sett första videon på trending på YouTube via Roblox, så att det är det som folket vill ha nu för. jag har installerat det på... Åh, oh, mannen, nu ska jag. Jäkla as! Nej! Fick jag träffade honom, alltså. Och jag knockade han! Nej, det är så fint, mannen, det här är så jäkla... Vi ska gå dit, äggskit. Jag måste springa. Mannen, de har förstört på dag, alltså. 10 sekunder innan de börjar hyla skit. Du måste pusha själv, typ. Eller gör vi så? Danse. Nej, vad ägda de blev. Vad ägda. Stå, det är så jäkla. Kolla på det, eller? Jävla sjukt. Vilka snacks. Nej, mannen, du. Nej, du är fantastisk. Alltså, riktigt. Det var bäst sak med mig, typ. De är så jäkla kaxiga. Står uppe på sitt berg och tror att de är så ascoola. Ja, så precis. Bara... glider in där. Det är så fint. Det är så fint. Från stormen, 6 HP. Nej, men jag löser det. Nej, shit, skit. Nu har vi ett nytt problem. Porta Fort i mitten av skiten också. Ja, jag har en Porta Fort för sig. Ja, hjälper ju inte så mycket här utanför. Nej. Alltså. Det gör det inte. Hallå, har du plats för minisköldar förresten? Yes. Nice. Jag tänker ta den här, alltså. Skjuter dem på sig där. Nej, de har nog inte sett oss. Ska vi lösa alltså, i vattnet, eller? Vi måste inte... Alltså, vi vill ta deras cykel. Vi vill smyga upp bakom dem nu. Ja, jag tänker med. Bygg upp en här, ja. Nej, fel. Jag har en Porta Fort också, ifall det behövs. Ja, nice. Man måste ju smyga upp bakom dem, eller? De kommer ju inte se att vi kommer här nu. Nej, vi kör. Det gör vi. Nu lade de fällor och skit. Det skiter vi. Borta. Han spårar, kommer
Han träffar. Akta, shit, vad faller man. Jag är knockad igen. Han är låg alltså. Det är du med i och för sig. Säg som det här då. Vart är det? Creeparna. Ja, jag ligger här nere alltså. Eller ska jag komma till dig menar du? Ja, gör det. Aha, det är några andra som skjuter på mig. Ja. Oh! Ja, jag vet inte om det hjälper lite. Hade du sköld och bandage och bitar? Jag har 2 minus bara. Okej, funkar. Jag håller koll på våra grejer. För han är mål nu alltså, han är måltavla. Och vilka grejer, du mannen, vi kan gå in i dörren och hoppa upp på taket. Så får vi high ground. Hey. Nej! Han är inne alltså. Nej, under oss. Ja. Bakom. Alltså, vad håller han på med? Träffa dem. Det har man, det har det. Nej, så fint. Okej, vi fortfarande står i cykeln. Jag håller koll och försöker se. Nej, det är bra. Det är 2 kill, 2 pers kvar. Men vi har ingen bandage, vi har ingenting. Vi behöver allt alltså. Jag ser inte vad han hade dock. Om han hade jag något. Jag försöker kolla vart de är. Nej, alltså. Nej, vad gör du? Jag ramlade utanför kanten. Charles! Det ligger rocket launcher och allt möjligt här nere i alla fall. Charles! Nej, gud, rip på mig alltså. Charles! Jag skulle kolla vad Charles. Han hade. Och så ramlade han ner utanför kanten. Charles! Mannen! Åh nej! Mannen inte igen mot en alltså! Nej, det är så tråkigt. Kolla nu när vi blir döda av dig. Du går av med sidan. Jag bara kollar ifall de pushar eller inte. Varför kan du inte bygga? Har de byggt upp till taket? Ja! Japp! En knockad! Knockad! Jag låter honom ligga där. Mannen, okej, vi tar kill. Bort därifrån, ta härifrån. Ja, han är vid oss alltså. Ta härifrån, mannen. Hans polare ligger och blöder alltså. Han var ingen bra. Jag har inget hårt för alltså, det är illa. Jag går och kollar spolar vad han håller på med. Så jag är nästan säker på att hans spolar var på samma ställe då. Han låg där nere. Jag tror det. Men vad väntar vart det? Är du som bygger? Det är jag. Man har ju skörd och inga hill va? Nej. Alltså jag kanske borde avsluta honom där plats. Jag tänkte att jag lät honom leva för. Det ligger medkit där nere alltså. Här är med kyl, eller med bandage heter det. Fan, jag kan inte prata. Vart är de? Kolla cykeln. Oh, du, man, vi måste dö. Han är här precis under oss, eller mig? Nice. Vart är sista? Det är han. Vart är han? Där fick jag. Boom! Nej. 3 HP! Nej! Det är så fint! Alltså 11 kills. Har du 11 kills? Jajamän bra. Mannen, jag har 2, vad har du hållit på med? What? Hur kan jag ha 2? Ja, jag trodde du hade dödat mig. Jag trodde också det, jag vet inte vad jag är. Vad, jag har ju typ legat, men jag känns som hela tiden. Ja men mannen, du droppar en mot en och du bara, jag trillar ner. Så får man inte göra alltså. Nej. Och så de på berget, snipar de precis som har kommit ut 9 HP på ringen. Du mannen. Det var en skön match för mig alltså.